Hej och varmt välkomna till Social Innovation Summit 2017. Det är tredje gången som vi gör summiten och jag tror att det är många av er som är här för tredje gången också. Och vi tycker att det är jätteroligt att se er alla igen. Det blir rekord år efter år och det är tack vare er. Vår moderator i år är Mia Odabas. Mia är ekonomijournalist och moderator såklart. Men hon är också initiativtagare till Smarta samtal. Och ni kommer alldeles strax att möta henne här i ett samtal med en gäst som mycket gärna hade velat vara här själv. Innovation Summit här i Malmö. Det här är Mia Odabas, jag är er moderator. Ni kommer alldeles strax att träffa mig live. Men nu är jag på Näringsdepartementet i Stockholm. Och med mig här så har jag närings- och innovationsminister Mikael Damberg. Hej! Hej, god morgon. Varför är inte du med oss här i Malmö på SCI Summit? Jag hade gärna varit det. Jättespännande dagar när jag framför er. Men tyvärr, så när jag fick inbjudan så var jag redan inbokad. Dels i Jönköping ena dagen. Och den andra dagen hade jag många möten med ägardialoger med de statliga bolagen. Så det var tyvärr inte möjligt den här gången. Men jag vet ju att Per Bolund, min kollega i regeringen, kommer att vara på plats. Regeringen lägger 50 miljoner kronor per år i 3 år på social innovation och socialt företagande. Varför är det här området viktigt, tycker ni? Den kanske aldrig har varit viktigare än just nu. Vi ser att vi har ett antal stora samhällsutmaningar. Man kan nämna bara klimatutmaningen, man kan nämna integrationsutmaningen. Och i Sverige är vi duktiga på att bygga system som är långsiktigt robusta. Men just nu så har vi också ett behov av att tänka nytt, att vara lite innovativa, vara snabbare än vanligt. Och hitta nya sätt att samarbeta mellan samhället men också det civila samhället och den sociala ekonomin. Så att just nu tror jag att det är helt rätt tid att göra såna här satsningar. Både för att förändras men också komma fortare framåt. Mm. Och rent konkret då, hur ska ni använda de här pengarna? Det kan jag inte berätta nu för att det har vi inte gått ut med än. Och det svåra är väl att det inte bara är en sak vi kan göra. För hade det varit bara en sak så hade vi löst alla problem för sociala företagare eller sociala innovatörer, men så enkelt är det inte. Så det kommer vara en kombination av kortsiktiga men mer långsiktiga insatser. Men mitt syfte i alla fall när vi tänker på det här är att försöka jobba med systemförändring. Inte jobba med spår som gör att den här sektorn får leva sitt eget lilla liv vid sidan av, utan faktiskt att de kan vara med och påverka samhället och komma in i de tunga strukturerna. Men det finns vissa områden som jag tror är extra viktiga att jobba med. Ett är naturligtvis frågan om hur man bygger långsiktigt hållbara marknader. För många har varit projekt som har varit jättespännande och gett en del resultat. Men de har inte skalats upp, de har inte varit långsiktigt uthålliga. Och där måste vi jobba med kommuner, landsting, statliga myndigheter. Att det blir mer naturligt att jobba med den sociala sektorn som en partner över tid. Det andra är ju resultatutvärderingar och impact. För att se, mäta egentligen vilka resultat verksamheten leder till. Det tror jag är helt nödvändigt också för finansieringsfrågan. För att det är många i den här sektorn som har svårt att få tag i finansiering. Och det tredje, kanske prioriteringen från min sida, det är att titta på kompetens. Både i det vanliga främjarsystemet, att de vanliga tunga organisationerna och myndigheterna kan tillräckligt mycket om den här sektorn. Så att man kan ge stöd och hjälp och komma vidare. Men kanske också ge en del stöd och hjälp på affärsmässighet och entreprenörskap till de sociala företagare och innovatörer som finns. För de kanske mer drivs av en annan passion än det här affärsdrivna. Mm, du, jag tror att vi som sitter här på Social Innovation Summit kommer att gilla det här du säger. Inte minst det här med systemförändringstänket och att vi ska komma in i de stora breda korridorerna. Kan vi inte få ett litet smakprov i den här lilla församlingen? Du kan berätta någonting litet för oss. Nej, det får vi väl komma tillbaka till. Men jag tror att den här konferensen, ni kommer att tala om det här under ett par dagar. Och vi har tjänstemän på plats så jag hoppas att vi också kan snappa upp ett och annat. Så att vi förfinar våra förslag och kommer med dem så snabbt vi är färdiga. Mm, när kommer vi få höra något mer? Nej, jag hoppas att, inte för lång tid. För det ska ju börja gälla nästa år. Så att på något sätt så är det ju faktiskt nu på slutet av året som jag hoppas vi kan landa. Temat i år för den här konferensen är ju Creating Value, skapa värde. Och vi kommer att prata mycket om just de här sakerna som du nämner. Nya partnerskap, nya finansieringsmodeller, innovation i offentlig sektor. Du borde egentligen vara med här och skapa framtidens politik.
Men jag har mina tjänstemän på plats, men också Per som är där och kommer att framträda alldeles snart, tror jag. Så jag är helt säker på att han kommer kunna snappa upp ett och annat under tiden. Men du, vi kan väl skaka hand på att vi ses här på den här mötesplatsen nästa år? Det är en smart variant, det vågar jag inte säga ja till än. Men vad är det nästa år? När blir det då? Det blir... Ja, det blir efter valet. Ja, då skakar jag hand på det. Då kommer jag tillbaka som minister. Tack ska du ha, Mikael Damberg. Ja, nu har han lovat att vinna valet. Han har lovat att komma tillbaka som minister. Det blir ett lätt vallöfte att följa upp på i alla fall, för det vet vi om ett år. God morgon! Mycket varmt välkomna. Det är härligt att få applåder innan man ens har börjat. Vi ska tillbringa 2 dagar här tillsammans. Det kommer vara, precis som Charlotte sa, otroligt spännande och fascinerande och intressanta dagar. Och ni hörde ju själv vad näringsministern sa. Han sa att det har aldrig varit viktigare än nu. Ni och vi har aldrig varit viktigare än nu. Det tycker jag är en jättebra utgångspunkt för de här 2 dagarna. Vi kommer att träffa väldigt många spännande personer både på den här scenen men också på andra scener som finns både här utanför och i lite andra rum. Det kommer att pågå många spännande samtal och det finns mycket möjligheter förstås att nätverka med varandra och prata med varandra, skapa framtidens sociala innovationer tillsammans här under 2 dagar. Jag vill också säga god morgon och mycket varmt välkomna till oss som följer via livesändningen på Mötesplats Social Innovations hemsida. Mycket varmt välkomna till er. Ni kan, precis som alla ni, nästan 700 tror jag faktiskt att ni är här på plats idag. Ni kan följa med på Twitter. Släng in era funderingar, reflektioner, frågor, tankar på Twitter. Och då tycker jag att vi välkomnar upp vår Twitter-moderator Rebecca Allen Lamptey. Välkommen! Rebecca, du är med här idag och ska följa Twitterflödet. Berätta först vilken hashtag de ska jobba med. Precis. SI Summit 17 är det som gäller i år. Och twittra på där ute så att vi trendar för 3:e gången i år. Twittra på. Hashtag SI Summit 17. Finns lite skyltar runt omkring i lokalerna och välkomna. Mm. Rebecca är med och hon kommer att föda in era tankar och frågor så att de är med hela vägen. Tack så mycket. Tack. Så länge Rebecca och välkommen tillbaka alldeles strax. Jag ska också berätta att om det som inte får hända ändå händer så finns det ett antal nödutgångar här i byggnaden. Ni ser de gröna skyltarna och jag ser en grön skylt härifrån som inte lyser. Den är uppe i det här hörnet vänster från mitt håll, höger från ert håll. Där finns det också en nödutgång. Vi samlas utanför där ni kom in. På den entréplatsen där om det skulle hända någonting. Då så är det dags att fortsätta programmet. Och årets tema är ju precis som vi hörde, creating value, skapa värde. Ska vi prata om här i 2 dagar. Vi ska vända och vrida på värdebegreppet. Vi ska bredda värdebegreppet såklart.